Ja. Nej, det är ett gillande löften. Ja, är du beredd då, Marco? Ja, den här micken är på också. Hur, Anna, är det någon maxtid för det här? 5 minuter. 5 minuter, är det någon som har timer? För jag glömde min timer. Nej, jag har koll på klockan. Jag har koll på klockan. Marco, för helvete. Ja, lugna dig. Marco, trä på sig en gummihandske. Han tar på sig en tung gummihandske, för man vill inte... Vem är allt du äger och har? Ja, precis. Jag har inte ens vad ni säger. Han har gummihandske på sig, så att inte chili ska komma på handen som sen kommer ögat. Okej, två händer, två handskar. Två händer, okej. Två händer, två handskar. Mm, två händer, två handskar. Du vill inte spilla den där såsen på händerna med fräter, alltså, nej du. Vi kan få brännskador också. Men Jesper Levin, mannen okay. bakom korven, ger några sista sekunden tips. Vänta, jag tar med min klocka också. Thailand-klocka, just det. Thailand-klocka, så. Okej. Okej, nu kör vi, nu kör vi. Han lyfter korv mot mun. Live på Expressen.se, TV. Om ni vill se det live. Där är första tuggan inne. Kom igen, Marco! Kom igen! Han äter lystet. Käka den där jävla starka korven nu. Han äter lystet. Han tuggar mycket. Tidigare sa han att en plan var att bara stoppa in hela korven i ett svep. Men det, så jobbar inte Marco. Nej, men man skulle inte tugga. För helvete, titta. Du får doppa upp han att tänker, det finns tallriken sen. Marco. Han tänker picknampla. Han tänker picknampla. Och stoppar in korven. Än så länge har han inte sagt ett ord. Och han är också väldigt fokuserad. Det är gott. Nej, men Marco, du är helt sjuk, du är helt stöd. 1,4 miljoner skovilde, harakirikorven. Han har kanske 3/4 kvar. Han tuggar. Gud, det mumlas mycket här. Nu börjar jag bränna lite. Nu börjar jag känns det. Jesper, vad de flesta, fast, när brukar de ge sig? Tredje tuggan, efter den. Börjar bli lite tårögd, ser jag härifrån. Men, vad sa du? Du börjar bli lite tårögd. Två tuggar han tagit. Det var så på den snabbt. Ska vi se om han klarar sig? Tänk inte, Marco, tänk bara! Ska vi se om han klarar sig, blir den kämpiga tredje tuggan. Där är tredje tuggan inne. Det är efter den de flesta ger upp. Kom igen, Marco! Äter genom smärtan! Äter genom smärtan! Kämpa på smärtan! Kom nu då! Kriga! Kroppen säger sluta! Vad säger du då? Vad säger kroppen? Vad säger hjärnan? Bortsett! Jag dör! Han börjar skaka! Han har tagit den farliga tredje tuggan efter den de allra flesta ger upp. Ska Marco ge upp efter blott tre tuggor på harakirikorven? Nej, ge inte upp! Han är en uppenbart plågad, Marco Leo. Oh, han skakar, hela kroppen skakar. Hela kroppen skakar. Åh, jävlar! Vänta, du bestämmer inte över mig, nej! Han pratar med korven. Han pratar med korven. Det har gått långt nu. Han är oerhört sjuk. Tänk ticknampla! Kör nu! Han har inte fått in fjärde tuggan än. Det är efter tredje tuggan de flesta ger upp. Där kommer korven in i munnen. Han biter ner på den. Fjärde tuggan är in i munnen. Den är inte in i munnen. Den är nästan in i munnen. Den är halvvägs in i munnen. Och ja, det kommer snor. Världens starkaste korv. Jag tror... Ja, men kom igen nu, Marco! Kör! Kriga! Ja! In med korven! In med korven! Kör bara, Marco! Du har så lite korv! Kör! Sluta tramsa nu, Marco! Käka upp den där nu! Kom igen nu! En tugga till, för helvete! Korven är starkare än pepparspray! För helvete! Han avbryter! Tredje tuggan, precis som Jesper förutspådde, de flesta klara tre tuggor, inte mer. Det var fjärde, var in i munnen, nu ligger den på tallriken. Shit, får inte såsen på den nu. Jävlar. Men Marco, beskriv känslan. Kommer snor. Rinner det snor nu? Allt. Rinner allting. Hur var det, Marco? Nej, det var cool. Det var cool fram till den tredje tuggan, som ni sa. Sen vart det som ett kärnkraftverk i munnen. Och sen, vet du, nej, jag svettas.
Jag ser ingenting på grund av tårar. Och snoret rinner. Rinner snoret, Bering? Ja, det rinner. Ah, shit. Men vet du vad, Marco? Ja, jävlar. Det är ingenting mot vad som kommer hända nu på toaletten i eftermiddag. Jag måste ha någonting. Varför står du så konstigt? Ja, fan, jag har fått svimmar. Lägg den igen. Nej, det svimmar, det svimmar. Jag menar, det är bara ett uttryck. Men jag var ting som lindrar smärtan i det. Mjölk, du har mjölk bredvid dig. Nej, jag ser ingenting. Jag kan lägga. Men alltså, vad gör du med korven? Varför tar du slängbotten? Ska du spy? Nej, jag ska botta lite grann. Ja, men vad fan. Du behöver nog ha socker. Socker är det som är. Nej, men bröd. Det här är med socker i den här jävla skiten. Nej, men mycket. Man ska bara doppa tungan i socker. Du snor med mjölk. Här, kom in i munnen. Här, ta en brödbit. Ska jag springa och hämta socker? Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Ja, jävlar. Kan vi inte försöka en gång till? Ja, jag säger det också. Okej, det var första försöket, Martin. Ja. Det finns en kordel. Det känns som en utomkroppslig upplevelse. Du går in i ett felsäkert läge, brukar jag kalla det. Jävlar! Ja, det var sant. Efter tredje tuggan så... Om du, Jesper, fick bedöma Marcos försök här, var det ett hyggligt försök eller var det ett ganska smart försök? Alla som försöker är hyggliga. Ja. Man, det, jag hedrar hela bunten. Alla är inte lika sjuka i huvudet som jag är. Så att, hur säger man, jag är fan... Men kan det, du äta en sån här korv? Jag gör det varje augusti. Va? Du är ju inte sam, du heller. Nej, det är det. Alltså, du käkar hela korven. Hur känns det nu, Marco? Ja, det är ont. Wow. Jag måste förtjäna min egen t-shirt. Ja, det är ont. Vänta. Ja. Det bara, jag vill prata också, men det går här. Ja, men då så. Det var, wow. Det var ett roligt experiment. Och det är det bästa jag med det här. 10 000 skänker Antibris eftersom han misslyckades med korvätningen. Men det är sjukt att det tog så lång tid innan liksom explosionen kom. Men det är på grund av att det är naturliga frukter, inte några kemikaliska. Om det hade varit kemikaliska så smäller till på en gång. Men jag kör ju bara naturliga chilisar. Och därför tar det ungefär 20, 30, 45 sekunder. För du var glad i början, eller hur? Det här går ju bra. Ja, det här går ju bra. Det här är ingenting. Ja, Thailand var starkare. Fick en plan. Men jag har ju svällt ganska mycket innan. Vänta. Ja, det här är värst att det aldrig går över. Mjölk. Jag har ju svällt en del. Hur kommer min eftermiddag se ut? Spännande. Spännande, tack.